Hej, idag ska jag köra Tänk Online. Okej, sluta. Lukas, YouTube, kom ihåg. Aj, sluta skjut mig. Ja, du hjälpte bara till. Hehehe, Lukas. Jag mosade. Va? Nej, helst inte kommer någon. Jag gör ju en andra lag. Ja, det. Yay. Får jag bara ta flaggan en gång? Ja, det är lugnt. Utan att du dödar mig. Men vad är det här? Nej! Du tog aldrig den. Jo, det gjorde du. Okay. Lukas, två för inte ta flaggan. Så. Lukas, svara. Jag vände. Tog bra. Vem? Vad gör du? Titta på dig, jag ska ta flaggan. Okej då, skjutit mig. Nu får jag bara döda dig. Nej! Jag får döda mig när jag lämnar flaggan. Va? Vadå? Är det där Johan att någon i ditt lag? Eh? Är det här 10 minuters spel eller? Ah, tjockis. Håller du på med egentligen? Oh, en annan kille. Nej. Men med hjälp, suger. Nej. Nej. Help me, peep soul. Nej. Lukas. Nej. Nej. Men döda mig inte, Varför? När jag dödar så måste vi ta flaggan, Men han kommer döda mig. Hjälp, hjälp. Nej, vad ska han göra till? Men Lukas, låt mig ta flaggan. Jesus. Cheese. Says cheese to me. Cheese. Ska jag skada något på dig? Cheese. Men han gör det. Men vad? Du kan bli, kan med, kaxen.
Tommy kan bli kaxa. Ja. Oh. Yay, jag dödade honom. Ja. Nej, men vaff. Jag hatar dig, armen. Yay, vi vann. Och nu är det här slut.